Och man kan ju inte anordna en tävling utan bra samarbetspartner, så vi ställer oss här framme då hos Maria Forshuvud. Välkommen. Tackar. VD för Svensk Kött. Stämmer. Idag är det ju logiskt att prata om lamm. Du ser ju härliga stekar som styckas bakom oss här och det pågår ju för fullt i köken. Vi pratar lite grann om resan från yllekofta till fine dining när det gäller lamm. Ja. Men man pratar med många, framförallt äldre idag, så tänker de verkligen bara fårikål och så tänker de nej, aldrig. Men det har hänt mycket där. Det har hänt jättemycket och pratar vi med kockar som jag gör till och från här så hör jag nästan, eller jag hör aldrig ordet yllekofta. Det kan slänga sig i väggen, utan det som vi har här idag, det är fantastiskt fina råvaror som kommer från svenska gårdar. Det finns ju stora, väldigt stora lammproducenter runt om i världen då. Och det har ju traditionellt sett varit, om man backar några, att man köpte från andra länder. Men det blir mer och mer fokus på de svenska produkterna. Ja. Och hur står sig svenska lammet? Det svenska lammet står sig väldigt väl. Det är en fin råvara. Det är lamm som har varit ute och betat på de svenska hagmarkerna och väl uppfödda av också svenska bönder. Så att på så sätt så står det sig väl. Men konkurrensen är tuff. Jag ska inte säga att den är mördande, men den är mycket, mycket tuff. Och det är liksom hårda krav för att matcha det. Och vi ser det idag också när det gäller konsumtionen av lamm. Det finns en ökande efterfrågan på lamm. Tyvärr så är det än så länge enbart ett av fyra lamm som är svenska idag. Och därför är det extra roligt såklart att lammet får en framskjuten plats här. För det är en fantastisk råvara. Men sen kanske det blir också en tillgångsfråga. Ja. Hur är det med tillgången? Alltså, tillgången, det finns en stor potential skulle jag vilja säga för att öka den svenska lammproduktionen just därför att det finns också en ökande efterfrågan. Det är också så att pratar vi med kockar som lagar den här typen av mat så får de allra flesta fantastiskt fina lamm. När vi går ut på bredden till lunchrestauranger också, där är det ibland svårare att få tillgång på svenskt lamm. Och det är en volym för ni som det är försöker volymen, öka lite grann. Ja, precis så. Och det är där vi jobbar på för fullt för att öka den tillgången och det är där vi då ser en potential. Men det måste också då finnas, det är ganska tufft. På lunchrestauranger. Det är tuffa krav på lönsamhet och så vidare. Och, men det är inte priskänsliga. Det är priskänsliga. Men man måste vara beredd att betala en del för just det svenska lammet. Men det kanske också lite grann att man kanske inte använder lika de massa ädla, vilket är jättefånigt namndetaljer. Så du har mer skrivningsschema. Och det är det jag tycker är så roligt med tävlingen idag. Va? Om jag tog med mig. Jag kommer då från Svenskt Kött och vi har en monter här borta och där finns det bland annat, utöver att vi styckar hela lammet så har vi också styckningsscheman som man kan få med sig. Men då har vi då de delar som kockarna här arbetar med. Det är bakdel och det är framdelen här kan man säga. Och det är det som är utmaningen. Filén, den är ganska liten på lammet och man pratar ofta, ja, tunn och sådär. Här vill vi ju förädla dem och tillaga de här delarna och utmana kockarna. Och det ser vi ju på de recept som är inskickade också. Massor med kreativitet. Just för att ta vara då på hela djuret på ett bra sätt. Ja, de fick en jätterejäl bit här, framdelen. De har fått en rejäl bit. Och jag måste säga att jag är imponerad och ser det som en utmaning för kockarna här att verkligen ta vara på dessa delarna på ett bra sätt. Jättespännande. Vi pratar om en ny hanteringsteknik, lagringsteknik också. Just det, men det är som en del i att kunna öka tillgängligheten av svenskt lamm över en längre period. Att man kan, teknikerna utvecklas precis som ni sa, att man kan djupkyla och på det viset lagra färskt lamm under en längre period. Det pågår hela tiden utvecklingsarbete. Men det är inte bara kylan utan även att börja titta på kött, frysta produkter just för att kunna ta vara på hela lammet. Att lite grann återuppliva den frystekniken. Ja, det här vi har ju pratat med kockan här på morgonen och alla är otroligt nöjda med den här produkten och känner ju liksom att det här vill vi verkligen tävla med och jaga med. Och det känns ju jätteroligt. Ja. Naturligtvis är det så att vi har stolta producenter och de finns också borta i våran monter. Och leverantören av lammen här, Thomas Olsson, finns också på plats här och kan berätta om hur om uppfödningen. Och
hur man jobbar professionellt för att få fram den här fina råvaran som har levererats hit. Och man kommer även få se hur man styckar. Yes, vi styckar och man kan få styckningsscheman. Och även vi har lite tips och tricks i vår broschyr här. Så jag tänker, vi skickar alla som är intresserade av mer lamm bort till er monter och prata mera och får mer tips och råd. Och tre gånger till kommer ni stycka idag, va? Vi kommer att stycka tre gånger till och nästa gång är 12:30. Sen tror jag det är klockan 2. 11:30! 11:30 har vi. Ja, 11:30. Vad är det mer, Elisabeth? 11:30! Nästa tid är 11:30. 11:30, 14:30, 14:30. Jag måste ha support här. Tack så mycket. Ja. Tack snälla Maria för att du kom hit och berättade om lamm. Man kan ju prata hur länge som helst om det kan man göra.